God morgon internet! Eh, om en sak idag inte är din enda kontakt med tekniska tekniknyheter eh, och vad som händer i internetvärlden och sådär så noterade du kanske att det i fredags var stort halabaloo runt att Apple gick ut och meddelade att det här AirPower, det här konceptet för trådlös laddning med en stor matta man skulle kunna lägga enheter på eh, helt fritt egentligen och så skulle de ladda laddas då trådlöst. Att Apple går ut och säger att nej, vi ger upp den här produkten, vi kommer inte att släppa den. Och det här är ju det här är fascinerande och, och jag tror ni är lite förvånade över att jag blir lite upplyft av den här nyheten. Men jag tycker det är häftigt att det är lite så här fysikens lagar strikes back. Eh, vad jag inte blev upplyft över det, det är hur alla som kommenterar det här eh, idiotförklarar Apple. Eh, och säger att ja, men det finns ju massor med trådlös laddning där ute, varför kan inte Apple när alla andra kan? Men då ska man komma ihåg att det, det Apple försökte göra här, det är någonting som ingen annan har gett sig på. Det är helt uppenbart att Apple, när de lanserade detta för 18 månader sedan, hade lyckats att skapa någonting som liknade den här mattan i labbmiljö. Men om man sen då skulle få det här genom de, de regulatoriska regelverken och få godkännande för det och, och faktiskt få skiten att fungera på någon slags skala så visade det sig att man lyckades inte. Och Vad är det då som är unikt med detta? Jo i vanliga fall när du, när du har trådlös laddning så har du ju en spole på den mottagande enheten och så har du en spole på den sändande, den laddande enheten. Och så leder du in ström genom den ena spolen och så uppstår det en elektromagnetisk ström där kan man säga. Elektromagnetiska vågor som då förs över till den andra spolen och där tappar man i sin tur av den här energin då som du har fört in i systemet. Och I de allra i de flesta fall så kräver det här då att du verkligen lägger den här prylen som du ska ladda väldigt exakt på det som du ska ladda. Och Det finns laddmattor med två, tre sådana här spolar, men då är konceptet fortfarande att det du ska ladda, det behöver du lägga väldigt precis över den, den spolen som, som, som du hämtar energin ifrån. Och Det Apple försökte göra, det var att man i den här mattan då, eh, i patentansökan så var det 15 spolar, men, men ryktet säger att det de försökte leverera på riktigt här då, det var 32 spolar. Och de här spolarna, de här 32 spolarna, de skulle samverka på ett sådant sätt så att du i princip kunde lägga prylarna var som helst på mattan och få dem att ladda. Men då händer ett antal saker. Det är att det skapas en interferens mellan de här elektromagnetiska vågorna ifrån de här spolarna. Och ibland kan de släcka ut varandra och då händer inte mycket. I andra fall så förstärker de varandra. Och då kan det bli så kraftig elektromagnetism så att eh, en pacemaker på avstånd kan sluta fungera. Eller det kan alstras så mycket värme och energi så att den där jäkla mattan den börjar brinna istället och så. Och det här är liksom, det är verkligen fysikens lagar som talar om för Apple att you're my bitch liksom. Va. Och det är självklart så att det kommer att komma en lösning på det här någon dag. Men just nu så var det här för komplext för att man skulle liksom kunna backa igenom det. Um, och Jag tycker det är, lite, det är lite häftigt. Jag tycker däremot inte att det är häftigt och som sagt med alla de som naivt, och det här är, ni vet Dunning Kruger, vi har ju pratat om honom innan med Peak of Mount Stupid och det här är så uppenbart att om man, om man vet för lite om fysikens lagar, om man vet för lite om elektromagnet och, och, och framförallt man vet för lite om vad Apple försökte åstadkomma. Så är det klart att man tycker att Apple är, är usla och dåliga. Eh, sen är det naturligtvis ett stort bakslag för Apple att inte kunna leverera på någonting som man lovade för 18 månader sedan. Men, men det är ett bakslag för dem och det är faktiskt lite grann ett glädjeämne för mig. Det om det. Eh, framöver här så kommer jag prata eh, om Facebook för Mark Zuckerberg han gick ut med en, en ny OPED idag där han på fyra punkter förklarade varför Facebook behöver reglering. Eh, och detta kommer att knyta an till att jag faktiskt ska åka till San Jose på Facebooks stora utvecklarkonferens. Så att den 30 april och den 1 maj så kommer jag att befinna mig i USA på den här konferensen. Jag kommer att se till att samla på mig så många en sak idag jag bara kan ifrån hästens mun, alltså ifrån smartskallar inom och runt om Facebook som kommer att leverera klokskaper till oss. Så då vill jag att du är med och ställer frågor. Så att börja redan nu och, och liksom pumpa mig eh, i trådar eller i PM eller hur ni vill pumpa mig med frågor som ni vill att jag försöker hitta svaren på när jag befinner mig i San Jose i, i slutet på april, början på maj, över valborg första maj. Um, det var en sak idag, det kommer nu imorgon och då kanske vi tar upp eh, Zuckerbergs OPED, kanske de här fyra punkterna. För det finns lite twist and turns i det där som jag inte tycker att det har pratats så mycket om i den allmänna debatten. Det blir imorgon.